Dagens V, 18/8. Den kvinna som polisen kontrollerade på Norrmalm greps misstänkt för bland annat urkundsförfalskning. Polisen kontrollerade kvinnan på Hamngatan i närheten av korsningen Kungträdgårdsgatan. Polisen misstänkte att den i identitetshandlingarna hon visade upp är förfalskade och hon greps misstänkt för urkundsförfalskning. Hon är även misstänkt för narkotikabrott genom innehav och brott mot utlänningslagen genom att hon vistas i landet i strid med återreseförbud. Åklagaren har beslutat att hon ska vara anhållen på sannolika skäl misstänkt för urkundsförfalskning och brott mot utlänningslagen. 18 augusti 04:24 stöldförsök Värmdö. Vaktbolag fick information om att två personer hade tagit sig in på ett företag i området i Mörtnäs. När polisen och väktare var på plats fanns inga gärningspersoner kvar inne på det inhägnade området. I och med att det fanns skador på staketet skrevs anmälan angående försök till stöld. 18 augusti 01:23 olaga hot Sigtuna. I en bostad i Sigtuna kommun greps en man misstänkt för grov kvinnofridskränkning. Brottsoffret ringde och berättade att hennes man, gärningspersonen, misshandlade och hotade henne. Hon berättade att han hade gjort det tidigare mot henne. Polisen som var på plats grep mannen misstänkt för grov kvinnofridskränkning. Han är efter beslut av åklagare anhållen på sannolika skäl misstänkt för grov kvinnofridskränkning. 23.30 Örebro. Skadegörelse. Patrull till Härsta. Efter påringning om en man som sparkade på bilar. Åtminstone ett fordon har fått bucklor efter mannens framfart. Ingen misstänkt har påträffats, men vittnen finns till händelsen. 17 augusti 1914. Rån, väpnat rån. En man kontaktar polisen och uppger att han blivit utsatt för ett väpnat rån. Gärningsmannen, som uppges vara i 40-årsåldern, ska ha hotat motsägaren med ett pistolliknande föremål och avtingat honom en plånbok. Händelsen inträffade vid biblioteket i centrala Varberg. Polis söker efter den misstänkte i området. Den misstänkte gärningsmannen har påträffats och förhörs. En anmälan gällande grovt rån har upprättats. Det var för väl det då. 18 augusti 00:11. Brand, Helsingborg. Bilbrand på Mälarhöjden. Polis har varit på plats i samband med en bilbrand. Oklar hur branden har startat. En anmälan om skadegörelse genom brand ska upprättas. Ja, den var väl anlagd givetvis och inget annat, punkt. Censur och övervakning av privata meddelanden i nya EU-lagar ska det vara. 17 augusti 2023. Urban Månsson, Nya Tider. Redan till hösten kan EUs medlemsländer och dess medborgare befinner sig i ett helt nytt läge avseende censur och digital övervakning. Nya lagar med vittgående negativa konsekvenser för yttrandefrihet och personlig integritet kommer att påverka oss alla. Verklighetsskildringar som publiceras på sociala plattformar kan bli olagliga och ditt vardagliga användande av
meddelandeappar kommer att avlyssnas. Så ni vet det, gott folk, var vi är på väg någonstans i en jädra diktatur. Kronofogden har utmätt 70 miljoner från kriminella Nya Tider. Publicerad 17 augusti 2023, 15.20, inrikes. Genom en ny lag som den förra regeringen införde har Kronofogden kunnat utmäta tillgångar som uppgår till ett värde på 70 miljoner kronor. Många av dem som stoppas är kriminella som på pappret inte har några tillgångar. Det här ger oss möjligheter att använda polisen som en förlängd arm att hitta värdefullt gods som kan användas för att betala skulder, säger Johannes Paulsson, nationell samordnare mot brott på Kronofogden. Samnytt, en 16-åring som i vissa fall, vissa kretsar, gjort sig känd som rappartist, åtalas nu för att ha skjutit ihjäl en jämnårig i centrala Eskilstuna. Enligt åklagaren är motivet en maktkamp om revir och narkotika. Gärningsmannen beskrivs vara en springpojke åt grovt kriminella i kommunen. Om han döms för mord och grovt vapenbrott räknar åklagaren med att påföljden blir ungdomsvård i 3 eller 4 år. Ja, det är ju ingenting. Hade det varit i USA så hade det, i vissa stater där, så hade det varit mycket hårdare straff. För att inte tala om andra länder, som Turkiet exempelvis. Där är det straff. Det vet jag inte. Det var klockan 19.50 den 17 september förra året som en 16-årig pojke sköts med 3 skott i bröstet och magen på Nyforsgatan vid korsningen till Norra Brogatan, beläget i stadsdelen Nyfors i Eskilstuna. Ja, det är fruktansvärt mycket som händer i vårt kära Fällnesland. Och som föregående regering skulle göra någonting åt, fick tiotals år på sig att göra någonting åt. De skulle ta tag i alla brottsliga handlingar. Det kom ur munnen på Morgan Johansson. Vi ska strypa det kriminella. Vi ska verkligen se till att de blir sätta bakom lås och bom. Men vad har hänt? Ingenting. Så är det bara. Ja, idag är det fredag. Imorgon är det lördag och då är det live igen. Klockan 9 som vanligt. Och då kommer 2 nya personer med där. Trevliga. Ni får se. Ni ser själva vilka det är. Ni är hjärtligt välkomna allihop. Alla som vill och har lust. Och med detta sagt så, det var utanför dagens ve, jag vet. Med detta sagt så säger jag så här. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis, och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Och är det så att ni vill swisha en slant så kan ni göra det till 0739448241. Men det är inte nödvändigt. Men som sagt, glöm inte att trycka på klockan för att prenumerera. Det är gratis. Hej då.